kära svenska folket. Ja, här har ni mig, Petra Mede, som sitter här i en guldig studio med en guldig liten ren bredvid mig. Ja, och väldigt härlig guldig champagne. Mm. Det är precis det jag behöver på julen. Och hur jag ska fira jul, det ska jag göra med Andreas Lundstedt och alla andra bögar som jag känner. Ja, underbart. Och jag vet att ni saknar mig i rutan. Lars Lerin, han kan slänga sig i staffliet. Jag hoppas att ni har en riktigt bra jul. Puss på er.